Vi satte en rubrik, kristallkulan, för det är väl så man gör. Man tittar i den för att få veta lite grann vad som ska hända. Eller man tittar bakåt som vi hörde här i morse. Slängde ut frågan, hur tror ni att det ser ut om 10 år? Om vi nu utgår ifrån hur det ser ut just nu idag med IT så som det ser ut, med alla de verktyg som ploppar upp, alla appar, allting som händer, plattor, allting. Och så skapade vi en skrivtävling utifrån det. Och under sommaren så ramlade in alla möjliga sorters texter. Det var faktiskt riktigt fantastiskt att se vilka olika genrer som det kunde komma texter i när det handlade om att titta in i framtiden och gissa sig till vad som skulle hända. Vi fick välja lite grann och valde ut 3 stycken bidrag som vi då tycker är vinnare. Och de har också presenterats på nättidningen på Reflex. Och vi ska ha en liten utdelning här nu. Nu är det så att 2 av de 3 inte kunde delta här. Men vi nämner dem i alla fall. Och då ska jag börja med Elina Arn som skrev en dikt som heter Spökstad och som ni alltså kan läsa på webben. Och juryns motivering där var att det var en välbalanserad och väl genomförd minimalistisk dikt med glimtar av en suggestiv framtid bara möjlig att ana. Den andra pristagaren heter Susanne Berg och hon skrev en novell som hon hade gett titeln Mannen. Och där var motiveringen från juryn då att det handlade om en associativ gestaltning av ett socialt liv i en lärande miljö. Välskrivet, genomtänkt och konsekvent om 10 år alltså. Den tredje personen har vi här. Får vi ta fram? Ja. Tor Rutgersson. Var är du? Där. Välkommen. Och jag ska läsa motiveringen också. Vad du gjorde var att du skrev en reflekterande text. Och då formulerade vi oss så här. Att det handlar om en nyanserad och diskuterande krönika. En uppmaning till framtidens folkbildare från en person som kan sin folkbildningshistoria. Och med den i ryggen visar möjliga vägar. Så grattis. Tack så mycket. Härligt. Ni kan läsa bidragen som sagt.